Tjena och välkomna till Cooler Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Jag ser alltid fram emot att dricka en så här lite billigare lager. Speciellt från Tyskland. En 17 kroners plus pant, 18 kroners öl. Radeberger, pilsner. Kommer in på 4,8%, det är ju perfekt. Jag älskar ölen när de är på 4,8, 4,9, 5, 5,1. Där är det perfekt. 4,8 är faktiskt dunder. Bäst före, det vet jag inte. Men det här är en tysk pilsner. Och det finns lite historia bakom dem. Det är en grupp. De äger lite bryggerier. Det är nämligen så, ungefär på 90-talet så gjorde de som Budweiser i USA. Att de köper upp massor med bryggerier. Det här var hela norra Tyskland och typ mitten av Tyskland. Alltså norra och mitten på Tyskland. Och köpte en massa bryggerier. Sen stängde de ner dem. Som Budweiser gjorde. Budweiser gjorde likadant. De köpte upp mycket bryggerier och bara stängde ner dem. Så att de bara kunde ta över marknaden. Skillnad från Budweiser och Radeberger. Tysk pilsner är känt för att vara bättre än amerikanska lager. Så att ändå, jag ser fram emot den här. Jag har inte druckit den. Kostar 18 spänn. Den är väldigt kall. Det står lite text här på Untappd. Kan se vad det står. Det står så här: Crowned the official drink by King Friedrich August den tredje of Saxony Radeberger. A pilsner style beer brewed near Dresden. Is characterized by its dazzling and refreshing taste and has a long enjoyed by the German nobility. Det är väl lite sådär nice. Så kungligheten dricker den här och då tänker man, man, de dricker inte sånt här idag. De dricker annat. Häller vi upp. Jätteljus, fin. Det står mitt namn på glaset. Det står Michelle. Jag fick den av min sambos dotter. Jättefin ljus. Den ser ofiltrerad ut. Jättebra skumkrona. För att ändå vara en billig öl. Den ser bra ut. Måste jag säga. Jättefint. Den ser törstläckande ut. Väldigt ljus. Jag älskar de här ljusa pilsnerna. Humlesorterna som finns här i. Jag har ingen aning. Lätt små kolsyrade bubblor och ja, den ser lätt kolsyrad ut. Ser lite draftig ut. Fint skumkrona för att vara en sån här billigare öl. Den är inte jättebillig. Det är ett jättebra pris. 18 kronor för en halv liter. Jag tycker det är jättebra pris. Det doftar. Alltså den doftar ju som en nice tysk, nice pilsner. Påminner mig om Bitburger. Som jag tycker väldigt mycket om. Lättbrödigt. Så här lätt höjt. Lätt träigt. Så här ljusmalt. Den doftar sweet. Den har en bra arom. Den har en bra humlearom tycker jag. Och humlearomen här, det är den här light, lätt. Den ska vara liksom bara dutta. Den doftar trevligt. Vi kör. Skål. Det är typ som Budweiser i USA. De äger mycket. De suger ändå. Sen har vi Heineken. De äger jävligt mycket. Men de suger inte helt. De har Krusovic. De har lite coola Breznak, de äger lite schyssta lagerölsbryggerier Heineken. Carlsberg är likadant, de äger också lite. Och så har vi Radeberger gruppe. De äger också lite bryggerier. Det här är en bra öl tycker jag. Det här är ju så internationell ljuslager. Men det är en pilsner för att den har ändå skön bäska. Mycket trevlig mouthfeel. Jättelättdrucken. Har den här tyska kvalitets smakerna. Och det är den här bra bäska. Den är mild. Den är liksom så här bra mouthfeel.
Den har inte så mycket bubblor, den är liksom perfekt för mig. Det känns som att jag dricker den här i fat. Den här är säkert dunder i fat i Tyskland. Men den här är, jag vet inte vad det är för bäst före datum jag hade igen. Ja, det står där. Ja, 29 november, så det är nice. Den är liksom krämig på något sätt. Den är light såklart, den är light. Men den här ska ju drickas när du är törstig, när du har varit ute. Den här ska du drickas när du är, alltså du vill ha en kall jävel. Du vill ha en stor stark kall. Den här är ju underbar. Alltså jag älskar tyska öl. Tyska pilsner slår allt. Spelar ingen roll vart fan i Tyskland den är. Okej, vissa munkställen, torp, bryggerier, ni vet, Andecher och sådär. Det blir lite speciellt. Men annars, deras öl är bäst i världen. Jag säger det. Alltså det är bäst. Jag tycker om den här. Är den bättre än Bitburger? Jag tror det. Jag tror att den är lite bättre än Bitburger. Jag har gett Bitburger 3,5, så betyder att jag ligger på en 3,75 minst. Kommer jag upp till en 4 för att bli Kurubi approved. Det kanske jag gör faktiskt. Med tanke på priset. Kvaliteten är tysk. Den är nice. Den är ju inte från Bayern då. Bayern gör jättebra öl. Den högsta nu som jag gett, det är Bayrauter Hell. Bayrauter Hell har inte samma beska som den här. Men båda är väldigt goda, de är friska, de är ljusa, ljusbröd, de är lätt i kroppen. De är liksom clean och det är smooth, alltså det är så här lent i munnen. Och den här är lite hoppig, den är lite humlad. Inte så att det blir IPL, utan den är fortfarande en nice pilsner. Den här är riktigt bra. Trots att den ägs och de har tagit över många bryggerier och liksom marknadsfört sitt eget namn. De har gjort, det är som Heineken fast tysk Heineken. Den här är så mycket bättre än en Budweiser. Kanske inte så här supermycket bättre än Heineken ägda ölen. Men den är också bättre än dem. Så det här är faktiskt en väldigt bra öl. Tycker jag. Det här passar mig verkligen. Det här är verkligen min typ av öl och jag gillar de här. Oftast, den påminner om Bitburger. Den är vit burk, den liksom ser liksom lite. Jag tror att det är värsta konkurrenten till Bitburger. Och det får de vara för att den här är god. Jag ger den här en Kullerbyr approved. Så den får en 4 utav mig. Så Bayrauter Hellen ligger på 4,25. Den är fortfarande bättre. Den här är annorlunda, men den är, jag tycker den är riktigt bra. Jag kan köpa den här lätt igen. Det här är riktigt bra. Det här är riktigt bra tyskt. Så en 4 utav 5, Kullerbyr approved. Köp den. Det här är riktig öl. Alltså det är riktig öl. Så här öl ska smaka. Det ska inte vara något hazy, nejpa, woo. Det här är riktig öl faktiskt. När man dricker det här, då känner man, det här är fan riktig öl. Visst, det är gott med nejpa och sån här, det är malt och så, men ibland det blir för mycket. Jag lovar er, jag är lite trött på nejpa. Ändå så köper jag det för att de är så coola. Men alltså, det är det här. Alltså det är så rent. Det är så här. Det är vatten, det är malt och det är humle och det är någon liten dutt jäst som inte ens smakar. Medan Hazy Napa, det är så här frukt, den smakar jäst, den smakar pumpa, den smakar päron och pung och mango, ananas, passionsfrukt och nötter, jag vet inte vad. Det här är bara så clean, det är så nice. Jag älskar sånt här öl. Så egentligen min ölfavoritstil är ju det är IPA West Coast, om jag ska gå in exakt på IPA West Coast. Sen den andra kategorin som jag älskar, som är nummer två, det är faktiskt ljusa lager från Tyskland. Specifikt från Tyskland. Men det är alltså, om vi ska hårdra det hela, så är det, om det är två ölsorter jag får välja att leva med resten av mitt liv, så är det en West Coast IPA. Puff, den. Och ljusa lagen. Om vi ska också vara riktigt hårda, då är det den tyska ljusa lagen, den tyska pilsnen. Det är där den sitter alltså. Det är så pass alltså. Så att jag kan leva med den där amerikanska West Coasten och den tyska pilsnen. Då har vi den. De två, jag är nöjd. Jag behöver inte dricka någonting mer. Det är de två sorterna jag är nöjd i livet. Så
Kör på den, Radeberger. 4 av 5, mycket bra. Jag tyckte om den, bra pris. Smakar strålande, rent. Inga konstigheter, skål. Bra skit alltså. Bra lacing också. Jag tycker det ser bra ut i glaset. Det är så det ser ut.